nu kommer det ni alla har väntat på. Vi ska i dagens video testa lite konstigt godis. Slash bodis, slash dodis. Vi börjar med den här gula godisen menar jag. Fy fan! 1 av 10. Nu ska vi testa en som jag tror är ganska god. Den var god, fast den bränner som fan i halsen. 8 av 10. Nu är det dags för en till liten godis. Helt enkelt en vanlig cola-godis. 9 av 10. En platt pannkaka. Jävlar vad hård. Fan, jag tror min tand gick sen. Sist men inte minst på den här godisen. Det var gott. 10 av 10. Puss på er.